Varsågod, Alex! Vad fan, Sebastian. Ibland är det så här. Det här är ingen sångtävling. Kläder, men för att prata om som om det vore en sångtävling nu. Sången, sång. Jag glömde allt annat och tittade scenspråk, bla bla bla. Diva, tema, bla. Sången. Fy, det här var det bästa, bästa, bästa sång jag hört på otroligt länge. På alla nivåer. Det här måste passa. Det här måste vara hand i handsken, den här låten, eller? Vad är det som är... Nej, alltså egentligen inte. Alltså, den här typen av genre är ingenting jag brukar sjunga alls. Nej. Det är bara jag gjorde, det var så bra. Jag tycker att du borde göra det ofta. Ja, det är en hyllning till Amy. Ja, faktiskt, jag måste säga en annan sak. Nu radas divorna upp på raden. Nu är nästa diva in i studion, men på ett otroligt kontrollerat sätt. Och bara för att förklara hur bra du egentligen sjunger. Det är som att du målar med den vackraste penseln. Både liksom svagt och starkt och ljust. Och du har full kontroll. Det här är alltså det här är riktigt bra sång. Riktigt bra. Ja. Dessutom, Sebastian, den här smärtan som du visade och blottade idag. Den här desperationen, den här kärleken. Alltså det här var så emotionellt starkt att det måste ha suttit som en smäck i rutan hemma hos dig där hemma i soffan också. Det var helt fantastiskt. Men hur kan du inte ha sjungit den här låten 1000 gånger? Och är det sant det? Ja. Det är otroligt. Jag är, ja, fan, det är taget. Några gånger, men inte. Ja. Men bäst ikväll. Mycket bra. Tack. Wow. Tack, Jörgen! Känner du själv hur bra det där var? Alltså, det där, ja, det var så kul. Min låt på hösten. Jag är deppig. Nej, det är så bra. Det är så bra. Jag älskar det. Gå ner och prata med Per. Gå ner nu.